här är Tummen. Och det här är Tummens mamma. De bor i ett litet, alldeles runt hus i närheten av en stor sjö och en liten sjö. En äng och en skog. Det var inget berg han hade klättrat upp på. Det var en skog. I upp och nerland var det konstigt. Allt nästan var upp och ner.